Kungens nummer 30, Isabella Olsson Ralsa. Mål av Kungens nummer 10, Maja Ljungberg. Mål av Sjöldes nummer 13, Isa Larsson. Mål av Kungens nummer 37, Sofia Eriksson. Lovis Ahlström. Yeah.
Olof Sjöqvist nummer 13, Isa Larsson. Nummer 19, Lovis Hagström. Nummer 34, Fia Lindblom. Nummer 30, Isabella Olsson Rausa.
Kungens nummer 30, Isabella Olsson Rausa. Det är bara en grej. Han går in i den. Kom igen!
Skjöldes, nummer 19, Lovis Hagström. Nummer 37, Sofia Eriksson. Lisa Larsson. Mål av Kungens nummer 37, Sofia Eriksson. Nummer 61, Sally Näva. Thank you.
Mål av Skövdes nummer 19, Lovis Hagström. Larsson. Nummer 37, Sofia Eriksson.
Mål av Kungens nummer 37, Sofia Eriksson. Kungens nummer 37, Sofia Eriksson. Nummer 61, Sally Näva. Nummer 11, Alice Turin.